vader dus. Hoewel, Aliyev achter de bal. En kijk eens. 20 minuten gespeeld op de Vijverberg. 5 gele kaarten al. 3 doelpunten, waarvan deze wonderschone van Aliyev. Buren. Van Basten. Goed. Se Hammarby, kolla. Ni på bröstet, lätt över backen. Och så en boll ner borta. Ja, det är sagolikt. Det är så härligt att se att vi i Skandinavien kan göra en liknande mål. Och den här killen har ju haft en fantastisk säsong. Jag måste se det här. Pratiquement face au ballon et un but sensationnel.